välkommen tillbaka till KTH Student här på YouTube. Idag så ska ni hänga med mig när jag lagar mina tre bästa matlådor. Så häng med! Den första matlådan som jag tänkte laga, det är verkligen min go-to-matlåda när jag inte har så mycket tid eller pengar eller ork. Och det receptet har jag tagit från Portioner under 10:an, vilket verkligen är ett jättebra tips om du är ute efter billig, vegetarisk, snabb mat. För att laga den här maten så behöver man inget mer än 2 lök, havregrädde, jag brukar använda Oatly men det går bra vilken som, grönsaksbuljong, lite frysta gröna ärtor, spaghetti och paprikapulver. Det andra receptet som jag tänkte visa, det är en vegetarisk lasagne. Och receptet kommer från min kompis Nicole i Göteborg, så shout out till henne. Till det här receptet så behöver man zucchini, morötter, crème fraîche, jag använder vanlig crème fraîche, krossade tomater och lasagneplattor. Och så sist men inte minst ost, och då har jag valt västerbottenost och parmesanost, men det är ju helt beroende på vad man gillar. Receptet som jag vill visa, det är också min favoriträtt. Och det är halloumi stroganoff, eller jag använder svensk grillost istället för halloumi, men det får man göra som man vill. Och till det här så behöver vi champinjoner, paprika, lök, grädde, och det får man välja om man vill använda för grädde, gräslök, tomatpuré, sen har vi lite fond, vitvinsvinäger, japansk soja och det här serveras till ris.